Tjena dig igen. Ja, det är sheriffen. Jajamän. Jag ätit lite soppa nu och en hård smörgås. Det var gott faktiskt. Jag mår lite hungrig. Det är så jävla svårt att variera maten tycker jag. Jag vet inte vad man ska äta från dag till dag egentligen. Men soppa går alltid ner och när det är så att det är jävla tråkigt väder ute också så är det gott att få lite varmt i kroppen. Ja, så är det gott folk. Jag vill tacka er alla vänliga människor för era fina kommentarer på den sista videon jag gjorde. Det är ju fantastiskt vilken uppslutning man får. Och jag gör ju inte, går ut och håller på hela tiden för att då ska slå mig på bröstet och säga fan vad bra jag är. För det är jag inte. Jag är inte bättre än någon annan. Det är samma skrot och korn. Så att, det är inte därför jag gör det, för jag tycker att det... Det är kul att belysa saker och ting också, vad folk tycker och tänker och har för åsikter, och det är väl jättebra. Men något som jag förundrar mig lite grann är, det var ju en man, han var ju inte otrevlig på något sätt, absolut inte, men han hade varit inne och kollat på det offentliga handlingar som han sa. Och han har varit inne och kollat på det, min inkomst och Stefans och Dalbins garage, hans inkomst. Och tänk vilket intresse det finns för folk att kolla även fast det är offentligt och kolla vad andra människor tjänar. Och det hade samband med det här med insamling att göra. Och det tyckte han ju var, det var jättebra, bara det kommer till folk som behöver det. Och då tyckte han det, att det behövde ju inte de här människorna som vi samlade in pengar till sist nu då, Dalbin och Stefan, för att de hade ju så pass hög inkomst. Men som jag sa i min kommentarsfält till honom, jag svarade honom att det må hända att det ser så ut i papperna offentligt att han tjänar sig så mycket. Men du vet ju inte bakgrunden som jag sa. Vad han har på bakgrunden, vad som ligger bakom att vi har samlat in de här pengarna, det vet jag Henke. Det vet jag. Det vet ingen annan. Ja, det kanske finns någon som vet det, men det har ju Stefan själv gått ut och berättat också för den delen. Men... att folk, vad jag menar är att folk sitter och bemödar sig för att titta. Jävlar, nu ska jag kolla, vad har han inkomst, vad har hon inkomst? Oj, det har hon så mycket, jajamän. För mig är det, alltså, det är helt jävla sjukt och otroligt att man håller på så bara och lägger ner kraft och energi på vad andra tjänar. Är det inte bättre om man sköter sina egna inkomster istället och skiter i vad andra tjänar och så vidare. Det är, även om det är offentligt, jag menar, till vilken, vad har de för glädje? Jo, jag fattar inte det. Det är kanske jag som har fel och de i huvudet som inte förstår det. Men jag skulle aldrig lägga ner kraft och energi på att ta reda på vad andra människor tjänar, andra i livet. Och som jag sa, det här till honom också, att han menar på det här med insamlingen, det ska gå till de som behöver det. Självklart ska det göra det, det är ingen som har sagt något annat. Och det har det gjort också, det har gått till de som behöver det mer än väl. Men, det är ju så här också att det bästa i det här, det är ju att man behöver inte lägga några pengar om inte man vill. Det är frivilligt, det kostar ingenting, man behöver inte lägga en krona. Man kan bara skita i det. Om inte lägga någonting så behöver man inte ondgöra sig över det. För då har man inte lagt någonting och då behöver man inte ondgöra sig över detta. Så ser jag i alla fall, och jag tycker att det är ganska logiskt. Vill jag inte lägga någonting så gör jag inte det. Vill jag så gör jag det. Det är väl inte alls märkvärdigare än så. Men man kan ju göra saker och ting märkvärdigt om man vill det och krångla till det. Det kan man visst göra, absolut. Allt är möjligt på denna planeten. Det var det om detta. Jag såg, jag fick ett klipp från Ken Wåland. Jag fick på Facebook ett klipp där de visade på plattan, var det väl i Stockholm, när de hade, Sveriges torg, det väl, där de hade demonstration. Palestinierna hade demonstration där. Och jag får säga det, att polisen tillät det här och att de inte avbröt den här skiten, det fattar jag inte. De får hålla på här och gapa och skrika mycket de vill.
Men de på Gärdet, gamla tanter och pappor med barnvagnar, rullatorer och grejer. Och då kom det stora, kraftiga grabbar med gasmasker och så ut som marsmänniskor. Och först iväg dem. Men de här gaphalsarna, det vågar de inte göra någonting åt. Det vågar de inte säga att jävla pip det. Och så finns det många knäppa människor där, alltså som kärringar och killar. En skulle döda dem, skrek han. Men tog de inte honom när han uttalade dödshot? Därför tog inte polisen honom. Och andra fruntimmer som är så, alltså fy fan vilka PK-idioter. Det är skrämmande att se det här och det händer på våra gator, det är vårat land att de får hålla på så här. Varför åker inte de här ynkryggarna hem till sina hemländer? Jag har sagt det förut. Klä på er, beställ en biljett, helst en enkel biljett. Åk hem till Palestina eller Gaza eller var fan ni kommer ifrån. Och hjälp till och kriga istället. Och spring här och gapa och skrik. Jävla ynkryggar är det. Ni är riktiga skitstövlar i mina ögon. Står där och viftar med palestinsk flagga. Det kan jag också göra. Men åk hem och gör en liten nytta på ditt land istället. Hjälp till. Nej, det är du inte kapabel till ditt jävla arsle. Eller alla ni som stod där. Och den här skiten har Sveriges regering och riksdag importerat sedan 2015. Fy fan, säger jag bara. Måtte de här politikerna som har gjort det här, Annie Lööf och kompani, brinna i helvetet en vacker dag, helst imorgon. Helst imorgon brinna upp levande de jävla aserna. Men det kommer väl inte att hända tyvärr, för de onda jävlarna, de överlever allting medan de goda människorna stryker med förr. Det är tyvärr så. Det är upp- och nedvända världen alltihop nu. Här i Sverige och överallt, i Danmark, Norge, det är samma skit överallt. Danmark, de i alla fall, de tar tag i sina problem och gör någonting åt det. Här ska det utredas i 3-4 år innan det händer någonting och då är det för sent. Ja, ni får gärna kalla mig för gnällspik om ni vill. Jag skiter i det för jag tycker så här och jag står för det jag tycker. Så är det bara. Och kan undra om det här, alltså det kommer ju aldrig bli som det har varit en gång i Sverige. Aldrig, inte med den här invandringen om inte vi slänger ut skiten och får tillbaka vårt land igen. Den jävla Magda sossepittan alltså, jag säger det, ursäkta uttrycket, men hon är ett riktigt jävla sosseluder den jäveln. Hon om någon skulle väl brännas på bål, den jävla häxan. Va? Så tar med sig vingmöten och hans strömningen också. Och han Persson, karbetan. Det hade blivit en fin brasa, tror jag. Så kunde de skicka dem till Gaza sen. Efter de hade varit i brasan. Ja, det var detta med mina funderingar. Jag blev så jävla irriterad på vissa saker liksom. Jag knackade att det blir det. Många tycker så här, men skit eller här. Det bryr jag inte om det. Och nej, det är lätt att säga, men jag är en sån person som inte kan låta bli heller och argumentera emot och säga emot när jag tycker det är för jävligt. Jag blir irriterad. Och det är ju det som folk gillar. Alltså de som är dumma gillar ju det. Så jag går ju deras fallgrop så att säga. Men okej. Okay. Det får jag väl bjuda på då. Någonting måste jag ju bjuda på. Så är det. Men mina kära vänner, har det så bra allihopa och var rädda om varandra, ta hand om varandra och så glöm inte att prenumerera på kanalen om ni gillar den naturligtvis, annars ska ni inte göra det. Och sprid den gärna vidare om ni gillar den. Så hörs vi. Tjingling från sheriffen i Anchorage.